Idag ska jag förbättra Hon dansar vidare i livet av hovet. En klassiker som länge fått vänta, men idag ska den äntligen få se sitt sanna öde. Tryck på like, prenumerera och titta till slutet, annars klipper jag sönder. Jag är ju fortfarande i Prag när ni ser det här, så jag kan inte kommentera på någonting som har hänt på sistone. Det har ju säkert inte hänt någonting. Vad fan skulle ha hänt? Men det ni borde göra är att gå med i min Discord-server om ni inte redan har gjort det. För att den är kalas. Hon dansar vidare i livet av hovet. Den släpptes ju för jättelänge sedan och så. Alltså det är ju en väldigt inte relevant låt egentligen. Men nu är den relevant, bestämmer jag. Så nu kastar vi oss in i FL-studio. Eller vänta nu. Första som händer, ett piano och en bas. Men det lät lite tradigt sådär, så jag slängde in en kick också. Ja, och så hovet på det också då, såklart. Och så slängde jag in en clap också. Jag var försvann där och då. Du lika så som man bäddar får man ligga, ingen bäddar när vi låg. Alltså det är för likt originalet alltså. Vi måste göra någonting åt det här. Så det gjorde jag ju såklart. Alltså jag är så jävla, ja. Jag skyller på pollenallergin, okej? Vad som händer här är en sidebass och en pad. Ja, det där var sidebassen då. Och sen kommer det in en pad också som låter så här. Väldigt fint så. Piano också på det. Fantastiskt, och så trummorna och originalet på det. Bang, du har en banger. Nej, det är för likt. Det är fortfarande för likt originalet. Vad ska vi göra? Jag har en idé. Helt sömlöst. Krispigt och fett skönt. Så vad vi har här då är en kick och en snare. Och en jävligt knasig basgång. Fett skönt! Avprenumerera snäll. Ja, och sen blir det vers igen, och så blir det dropp igen, och sen blir det dropp nummer två igen, och ja, det fortsätter så. Och sist men inte minst, ett jävligt episkt utro. Okej, jag känner bara att jag vill fylla mitt hål i själen med någonting. Det är något som saknas liksom. Frågan är bara vad? Åh, vänta. Just det. Sausage fattener. Vi tar en lyssning. Damn, son. Oj, sonen. Länk till hela det här fanskapet till remix i beskrivningen. Om du tyckte att det här var kanske det sämsta du sett, tryck då på like och prenumerera. För jag kommer aldrig försvinna från din startsida annars. Maila dit för att köpa mina beats. Följ mig på Instagram. Gå med i Discord-servern. Och tack för att ni
tittare lägg ägg. Var det verkligen det bästa jag kunde komma på att säga? Tydligen. Ja.